Titta! Nej, det kan det väl ändå inte vara. Jo, det är det. Det var länge sedan. Ja, visst. Den brukar man ju aldrig se i Jönköping annars. Nej, möjligtvis längre ut mot kusten. Och redan nu i oktober. Ja, oh, det var verkligen roligt. Och så stor den är också. Ja. Oh.